Hei tid, så det atter her vi har nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi til Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, vi opptøker og vi redigere. Og så det Paul Fære, og så det jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg færre en affær å spille Paul hva ligger av hans hjerte det. Ja, det var ofta sagt at jeg uttrykker at jeg tog mye mer. Og jeg tog mye at jeg træla løyve, altså. Det annar parten dominerande og hin bara under brattliga som det gamla så att ja. Och att det är inne i öllum vidskiften okkara i løyvene. Så jeg også har jeg hørte det fra treet om et her som til andre grunn til nækka træla løyv heima. Her kærlighet fyller kvart sjalbøyversk og kærlighet gods. Altså. Og et løyv liva som et offer til herrarna, som Ramblad Tall sier, bæra framlika av okra som livan til høylag utan et offer. Ta henter nækka som ikke kan henta åttan vi gjør det. Nei. Det nækka som herren ikke, og han ikke at tvinga okkom. Vi känner för att tvinga okkom, alltså samma som vi tar att tvinga andra. Så förbryter han sig själv med sin egen natur. Akkurat. Och det är rätt intressant att hickar ut skriften här och läser alltså sen om det här och i förra Korinthierbrev 22 till dömes att som trälor hin frutjövne herrans. Som trälor hin frutjövne herrans. Så samhatter ösne han och kallar som frälsor trälor Kristusar. Att det näka självboj, att det näka som ligger i naturen till honom som Kristusar. Okna. Ja. Och så säger han att det här inte att skilja vid viten om. Det har sagt väl att samma hatter ösnen vi tog och kallar till att rökta fylkegods i alla fall falten och nu vi då i Förra Petrusbrev kapitel 5. Ja. Att hinna äldste medeltäckare Amnie som han och självor äldste och vittne om löjningar kryssar. Och som han i ösnen vill låt och i dörrtene som åpenbara skall. Rökte fylkegods och tjatek ner och har omskjön vittog. Ikke av tvingsle, men sjálvkraut. Ikke for å få alljøtan vinning, men av fusen hjärsta. Helt ikke som tar vilja være herrar iver samkomne, men som firmynte fylkesens. Så her sørger vi hvordan det fungerer, det som Herren vil ha det være. Ja. Og jeg alltid at Herren Jesus självor jo firmynten i øtlenesnær. Det han var så god så räknar jag inte för ran att vara Jan och Guds. Alltså han själv säger han ont att vi gör så vanna som tjänare. Och tar han var sin fram som människa, ja, så sätter han sig själv han lagt så han var lojal till dig. Ja, kross dig. Och då är Gud sätter han riktigt högt. Och det är namnet som gör att namnet ner. Så hade gångt den in och i till själ som Herren gav mig och nu löjven och ösne till annor nu och löjven. Och så är han så och kan Atlant här så kommer hem här som han är. Ja. Det är verkligen livsalt att också om han. Ja. Och jag kan läsa till sjutna här i Förra Petrusbrev 5 så han säger till att ta iver hiren och åpenberast skulle tid få hin avfallande syrskrans stordarinnar. Och samla sitt onko, vere hina äldre undergiven, och läsa till en ötlo i emjuklaga kvars med i öron. Det är godständ sin stolte möte, men emjuk och djever han och ej. Ej måste det kan ta under väldigt handgods, så han har tog syne, kan sätta tickon högt, och kasta alla sorgtickare av han till han omsorgan fyra tickon. Förra Petrusbrev 5, vers 8-6, ja. Och det som är glatt med så mycket vi har läst att det är bra att det lojka för det unga som det gamla eller det
och äldre och eller vad de kallar det. Att det är lika, han tänker det oj, men samtidigt så är avväxten lika till öllon alltså. Det är slott resultat är det. Lutne fältjer, ja. Ja. Det är jag kommer också med det här verset här. Ja. Johannes 13, och kanske man säger, här nu är Herren och mästare tycker vaska tycker om födelserna. Jag eisne tid av vaska kvar öron om födelserna. Och ta sett i hans fax att det lagsta plossa som var igen en husarhalt eller en heime ta i tojen, ja. Det var vaska en gest om födelserna. Ja. Han säger, här nu är Herren och mästaren. Ja. Alltså just det. Ja. Så ligger det upp till okkon att göra det samma. Och det är, om vi vill att det är ett ej, så är vi född vid en ägla stolt och sinne. Och det stinker sig alltid upp. Och det är bara inte vävren. Det är bara så det är öjla harst fyra okkara sinne. Och stolta sin för jag ser det som det är. Ja. Alltså godtaka väger herrans. Ja. Men för han som hever känt till säle och kvile och glädje, jag vet inte vad man ska säga, och siktning i att han är herre. Ja. Att han är herren och i löven. Ja. Så känner man så öjla väl månen det är det viskar inte samman att det här att roa själver. Nej. Och att han är herre. Nej. Det bara det fungerar inte samman. Nej, slett. Nej. Det gör det slett. Det är snett här att det har tagit sånt där frassa löve, ja. Så sätter människor otroliga pris på att torra frassa, alltså. Att de kan välja att räka som de vill, ja. Ja. Men jag också nettopp om det här. Området är att trytt frassa löv, inte bara spottnar och inte att töjma. Ettla djever sig till kännar och avtal i ettla tøy som hever vi till att göra som den stolta människa ströjes vi, ja, som du nämner här. Ja. Och tøy har vi tøymer ikke langer til, og i trela binder hit gava og i høyme tykkara, og gjør elskav og tøy noen øylandskeia. Altså, hvis du ikke tøymer til, som løser opp for det gava, at tjena tøymer sjalvor, ja, så sier du fra til en utrolig rydgjødømme. Jeg har nøgt seg med fri og glede, og i den egna høyme, ja. Ja. Og jeg vet ikke om at det var prøvet til, ikke at tøyma mer enn å løte. Jeg kan øyne verst for det visse, ja. Og jeg har selv prøvet til, altså, ikke tog jeg ikke tømte, men jeg gav opp av en særlig som hendte, og så tømte jeg ikke en løte. Men det er så rasslende, det er så undrande av min husfølelse. Så sa jeg på en av veien at det er det ikke vanligvis. Så det sa jeg ikke om at jeg vil. Men det gjør det til at jeg setter noe øy med, som annars ikke er kommet her, vi tog i ræv og mynd, som vi sa. Og det er det som henter på en av veien. Ja. Er det ikke han som du er venner av vera, hvis du er ta imot tjenende og elskende, og du er friere i heimen noen, som herren og i heimen noen, som man burde kalla var han. Ja, men så fer jo alltid åle av seg selv. No? Ja. Det är bara så som du säger här. Det är men alltså jag vill säga först treten 4 att kunna välja att det här till. Ja. Träla löv till. För jag ser det på samma sätt. Det är att man väl har känt glädjen och krafterna och i att han är herre. Ja. Och är det så har man inte man har inte kraften i sig själv. Man har helt inte ädjandena till det i sig själv. Nej, slett. Ja. Och det är bara att du känner munnen. Ja. Så trivs man inte i avskild någon atter som du har sagt och som man själv skapar tajman. Ja, kommer här till.
Det visse till äntligen vilt för att det som man kallar dubbelkonfekt, alltså det vill säga bäge till att Herren är tack till att jag vet inte tacka och i löve gods. Jag tror som du öra vera. Och så är sucha teg och så väl nögt i familjen veror, alltså lika mycket om till din familj eller till den andra familjen som du är i mitten. Och du kan också värsta där Facebook att det som ganska få ett gott år av vänner. Det var att du känner det. Alltså det är väldigt rujt du vet. Ja. Som du frasier till vid det gamla löven som jag kallar det. Ja, ja. Det gamla löven hever alltid ho att stänga sig fram i mitten och lägga och han är inte skrivet här till ett och här som Peter skriver. Att inte att tvingsle han får sin hjärta helt inte som tar det herrar i som fyra med fylsens och helt inte av vad var det han säger att det är något som har vi att det är bara att göra som ett öja. Han säger till att helt inte som tar det vill jag väl herrar i samkomnom men som fyra med fylsens och inte att tvingsle självkrafter och inte för jag får alljota en vinning alltså. Men av fusen hjärsta, ljuta en vinning och fusen hjärsta, det är ju en väldig motsättningar. Du tar i hjärsta inte instilla till det som du har varit brukt till. Sannolikt, ja. Ja. Jag är alltid själv att ta Jesus säger att det ska tycka nästa, att det ska vara tycka eller sista tycka. Så jag ska det med, ja. Och så att det himmelska avspektlas och i ögonen som tog över till avsjö. Jag tog istället för att jag uthållen och kanske ge ilt out där hästar näka som räger det. Och helt hit att det är så är mjukor och lite laten som skriver ständer så fast och näka som då. Ja, han säger tjejpina leligt och det är när det rönter alltså. Hvis du vil ta vanta det så förstår du öliga lagt vid den gamla sinne. Ja. Men hvis du vil köpa det leande och tojina och få att gå så förstår du ösne lagt. Det Jesus säger att be dem och mot det gagnet och be dem inne lagt. Alltså det är otroligt lagt av vera som Herren är tajt och sagt avvärst av omkvarv och människorna som är där nere. Ja. Och det kan du uppleva alla ställen. Kvart och först. Så gott är det. Ja. Ja. Och pengar kan inte köpa det. Nej, jag möjligt pengar. Det är inte rysigt döma. Så oavsett hur snäck man äger det. Som kan göra mån här. Ja, netto. Ja. Det är ganska ofta hava helt ärar trobläggar än vid andra. Jo. Som är mer allmäntlig ute, ja. Men jag också med det verset här som du börjar vid att du han som är kattlavor. Ja. Han som kattlar Herren som trälar är hin frigiven i Herrens. Ja, nettopp. Ja. Och av samma hatt är eisnet han och kattlar är som frälsor. Ja. Trälar Kristus är. Ja. Det är öliga övåt. Ja, det kanske inte brukar förstånd till. Nej. Men du kan uppleva det. Ja, men det kan faktiskt inte bara förstånd. Nej, det kan inte bara förstånd. Det kan bara hjärtans förhåll. En relation till Herren. Ja, och eisne till teisman är i mittlen. Ja, det är ett lottrata samband och det vandrata sambandet. Ja. Det är det som kör galtan här. Ja. Vi har haft det framme för, men jag kommer ihåg som att det är loven om träller som i Moselån, ja. Han som var chapter som träller eller som var träller till en herre. Här säger fyra skriva loven så att när tjej är så var han fröjer. Ja. Och det var bara så läst när hvis han har finns ju konne på och i tojarskainen. Ja. Så var det inte fri. Nej. Det var framhållande åkning till herran att det är ju en förhåll så vitt öla tarfers vi att fyra dag till det. Men så kunde den här välja. Han kunde välja frälse, det stod en fritt fyra. Men så miste han akkurat det du säger. Så miste han det här goda förhållet till konne och bötten och allt det. Allt det som vi vanliga räknar som det dyra bäst och göra lov. Han kunde köra berg. Han kunde köra berg. Så teckna lov och ta lov. Det ja.
Och så måste jag så välja till att han skulle ha varit samma time så måste jag välja till att vara träller resten av livet någon Charles här Anna. Men det var nog ganska som oftast, jag vet inte, men väl ofta var det att det var gå förhållt i mitten. Träller livet ta och träller livet nu alltså vi träller bara på en annan mat och det är vanliga människor tror jag vi har snäck förpliktelser som vi alla tvinna må för halt någon till. Du träller en förpliktelse. Ja, du träller en förpliktelse. Du tror så vi om och vanliga människor som har bara haft en vanligt liv alltså vi la någon och alla möjliga så där. Men han måste så vad det ständer han blev öra marskar. Ja, jag vet. Han skulle sättas upp mot att han är valt. Han säger vi har alltså en välja att vara träller till en resten av livet då. Ja. Och så fortsätta ut till goda liv och samma familjen. Ja. Så skulle han sättas upp mot en Dorastavn. Och en sul för jakten öra. Och in och i vecka eller en Dorastavn. Och så var han marskar för resten av livet som träller. Men han är valta. Han är själv valta. Och det är faktiskt att det förhåll det här som vi på en måte kom ut och ut av oss om det att jag visste inte att alla tog in här och faktiskt kunde välja och egna frälse. Det är inte som nog där om det. Ja, så är det också en som var en neutrala marsnaj och han sa så en man som var äckliga och lycklig som är skilt att vara sältor och han visste inte kan bo hemma nu och han får en annan herre och ett faj och en som förra vecka av med så han sätter ut sen han var inte kommit att köpa träller men han ville köpa han till trälen och sätta den fast. Och han köpte trälen han kostade en. Och så säger han till frälsor. Ja. Men han skiltas det. Han skilte det slett inte att han var frälsor. Nu där he bjöd om det. Jag köpte det till att sätta det i frälsor. Ja. Han tog inte finna det ja, men så ville vi vara trälet. Ja, akkurat. Ja. Alltså, är det så gavur att du vill köpa med till frälsor, så kan han inte bättre att vara så en till. Nej, det ja. Och det var det som han hästade. Han fick en vin för det löjve, inte om det träla kåren. Men hade jag faktiskt det som han omtalar här så vi skiftar. Ja, här så vi skiftar, ja. Att det är frivilligt. Ja. Fullkomligt frivilligt, ja. Ja, och i tjock någon det som onkel säger att det träla löjv. Så kan du köpa där viner. Hvis du veler at du har andre sier at jeg ikke vilja at det træler noe som du lever, altså. Du vunner der ikke selv, ja. Men grunden er en helt fantastisk frier og glede. Ikke var tarva nøkron. Jeg pleier å si, jeg har ikke tarva under alt det, og det er ikke folk på meg å si at det er akkurat lov, altså. Jeg sier, men det underhalt vil omgatt i lov, sier jeg. Det tar en endetøk av nøkron som hent, eller kjønløyker, det nekka som øyne for vær, og alt dette mentan, det nekka som alltid har vært, ja. Det røyne halt av lov nøkron gammel, og så framveis, ja. Men jeg omgatt i sånne godt. Altså, tror jeg at dette mot lov, va? Mot lov er Kristus, ja. Det er livet med Kristus, og det er en vinninger, og så kommer akkurat her som Filippe Ragott sier, men om til at livet kommer avvokst, jeg verst jo innom. Ja, så vet ikke hva jeg skal velge. Han sier, jeg vil ha færre igjen i verden Kristus, og det er så mange bedre. Men jeg vil være en tjattikken i nøyvar for tikkere skuld. Og så sier han, tog hva de skal være en tjattikken. Tikkene til frem og glede i trunnet, altså. Og hva er lukkeligere livet enn suttje mennesker livet til fremme og glede og i trunnet til sin herre. Altså, kan du få noe bedre? Nei, man får ikke noe bedre til at sammen vi her sånn her er jo det himmelske livet vi hele andan og jokkene. Og det er fast ikke bedre enn det. Nei, det er ikke. Og det er det eneste som helder av det. Ja. Det er noen iverganger her som vi har mest mer oppe. Ja. Og som er damlig ivergang fra en øren til et annet.
Och att han har sagt att kasta alla sortikare han tog han omsorgen för tickorna. Så säger han, nej, så har vi skrivit så att det kom till mig nu är 4 år efter att säga vi tog in smål. Det helt var att livet känns personen var för dyra bara till inte att tojma mig. Alltså, det sätter några näck i gång som är. Så jag skriver näck till den där personen. Och vad vi är i hans liv akkurat nu. Så man kanske inte säger det. Ja. Och så har vi skrivit till er. Området att tutt fralsa liv ikke bärst bottnar og ikke tøyma, etla gjør seg til kjenner og avtålig, etla avvusande svære til grenje. Hver grenje ikke, og jeg snøyme. Du tøymer ikke langer til, og i trela binder hitt gav i høyme tikkara, og gjør den skea, så for ødla loja. Og dette kan være ikke hørste høyre, men så er det her. Det er ikke moralpratika, men det er fralsa lov tøyt og kærløk og fralse fra tøyman øyande kreften fortjentans. Altså, hvis du bare først har lyst til det nøye at det er, at du kan være blindur for hva du kan svinna, og på kostnad av tøy som du taper, eller som du misser. Ja? Og så er det altså. Og jeg kan ikke i mån og løyve minne meg og næka som jeg har mist. Du som oftast er her en lofta med åren jeg mistet det. Ja? Og bjerga du. Ja. Så han som misser løyve så skal bjerga det, sier han. Ja, akkurat, ja. Men han som bjergar sin egna løyve, han skal missa det. Ja. Jeg skjønner? Ja. Så det ræver omsatt her, og i hver omstående til vers nå, og jeg vet ikke hvor du er, og jeg vet heller ikke hvor hesen er. Jeg har samband med mennesker som lagt være vi at jeg var kundlag om. Så jeg handler særkene utan at til oss, det gjør noen overratt. Og så er Herren, altså. Han gjør ångat til overratt. Da han bygger et løyv opp, som kanskje er ferdig i baklasen og løtt. Og tog så ikke for meg dette her. Så godt det kan bli. Ja. At han da. Ja. Det er akkurat det. Og det er også når jeg tar i årsøk at jeg har mennesker inn at meg som barskelig enkla til at jeg tok at det stiger. Kanskje og i en ringen sinneslig tilstand. Som var lei alt. Da. Og det er noe daglig at vi menneskene, sjaldan er til de menneskene, utan det minner meg av kvært og jeg gjør det skøy. Og det er så ikke være nek verre enn det at du fautat der, eller jeg fautet mer, eller har en lofta mer, jeg lærte en lofta mer. Og bjerka mer borte ut og i, som jeg kjent fra meg med til. Akkurat, ja. Det er akkurat, ja. Altså vi i skiftene mittelen og mennesker altså det er alt kjemlig at øyla skrøypelig, ja. Det ser det på tammaten. Brukar gammaldags åra. Men det er øyla vannvarst, altså. Det er noen ting som vi var til fotballstest nå, Soneren og Tvar Abbasin og jeg. Så sier vi at Ingrid Abbasson, han er bare 90 år, og han var så spenter, og så sier og han helt hova lei på da veien, men han er allukka så mye større at han er ikke største, men jeg sier så vi han til at man sier at du spiller jo kort, så spiller han kvoi. Kvoi, sier han. Sier, det blir man som oftast bare en affære. Men det er det samme faktisk, vi er det forholdene her som du har vært inne i, og det er noen ting som oftast, så det henter, så er det bare en affære. Så skreien er så store, men tror jag bättre. Men du sitter och tar sig här så kom jag till det här. Ja, kom nu. Så la sige tikkon ver glede til enkle gods om ein syndare i vende vi, og han sier, «Mæver hei 2 skiner. Hin yngre tarra sier vi færisøyn, færi gjør meg han parsten av åkne som luknast. Ta skift til han gøsse mittlentarra.
Ikke mengar det etter dette sauna en yngre sonen alt sutt saman og forrest det til land lengt borster. Her spilte han borster alle ognsøyna og i ring og løyve. Ja. Men ta han brukt alt opp, var hør hungersnei i som samme landet, og han byrja i at loja nei. Ja. Ta for han og helse til en av mannen her i landet, og hese sendte han ut av marksøyna at sita til svøynen. Ja. Og han troa etter å fylla boksøyn av dreven og i svøynen i åte, og ønsken gav hon neka. Ta gikk han ut seg sjølvan og sier, og nå lønner han atter til fægers heime, ja. Ja. Hvordan mennesker daglønna menn til fægir har ikke iverflå av breie, og her dodge er i hungre. Og jeg tykker at det er rett og slett mennesker som har kjent seg, at det antar i løtene kjenner seg ui seg støven her. Langsel etter tog som man selv har slept. Man kan ikke si om man er mistet. Som vi kjører en yngre sånn, han får selv fra det, ja. Og så sier han her, jeg skal reise med og fære til fægir og sier via fægir, jeg har synda mot i himmelig og fyrt det her. Jeg er ikke verdt langere eida sånetøyen, let meg slippe være som en daglønna manntøyen. Ja. Så reistes han og kom til fægirsøyen. Ja. Tror du at han det her gangskjøttet der, ja? Ja, men det er gangskjøtt, det kommer ihåg. Det er akkurat, ja. Så reistes han kom til fægirsøyen, men med at han enn var lengt borster, sa fægiren han, og hun tykte hjertet jeg sint til honom. Han får rennande og leip halsen av hon og kist i han. Men sånne sier vi, ja, fægir jeg synda mot himmelig for det her, er ikke verdt langere at det er sånne tøyen. Så han sier tjener vi tjenersynet, han lurer ikke en gang etter sånne, så han sier. Fægir etter den beste klæven og let han ut til og gjev i hånd og ring og håndene og skekvar av føtterne her. Fægir skjønner etter gøyngakallen og drep han og let han eta og være gled til Jesus sånne må være deier og våre livande at han var mister og funnet. De byrjar nu å være glede. Ja. Og han da gleden her. Hon altså ikke langere vekk enn så han reiste og kom. Hvis du husker om hvordan jeg sakner det. Ja. Da ble vi at kontakta deg. Du nevnte det. At det ut av Facebook og til alt. Og særlig at jeg som tørva det. At han begynte at han lustar ikke etter oss der. Som tog det bonten av. Tog at han vil ha det i høy. Han vil ha det inn. Han vil slippe fakna der. Ja, men fyra kvært. Tog døtter hans her. Eller tog soner hans. Ja, baden hans her. Tog baden hans her. Tog han som han hever haft samband vi og hever glæver for og så framvegis. Så jeg så ikke alltid baden det han her. Jeg var nu i samband med en mann som døg, og jeg får inn i døren i sjånen, vi og ta åpner oss. Ja. Ta mintes han, mamma søgna, hvordan han var nekkbød, og hvordan var han klaret det. Og så minnes han, kunne jeg minne han hans egna liv, hvordan han i livet, og hvordan det er lett andre som hadde mist pappan, og så framveis. Alt dette her. Og man sa, så tentra jeg seg inn. Altså. Ikke det han var nekket, han var så utrolig lydlaten. Ja. Men han heter ikke seg det, og tar imot som mangler av en pappa. Og tar gav honom omdømme til han fotografer, og så framveis. Og det var ikke smavis omdømme han fikk. For jeg hadde så mange år sammen med mammene, en lånfjord. Og ta så mest det her og i mennesken som jeg slett ikke kjenner personlig. Jeg har slett ikke, men det kan rønta endelig å vite hva det og det pjøves ikke. Det dreier ikke om hva det her var vært, eller hva det var for. Det som hva det og hos eierne. Og han vil jag någon dessa kontakterna. Han må ha kanaler arbetsjagn. Han är ju lika med arbeid oja till och lika till han så tempel. Han vill nå till dessa människorna som kanske känna sig måttlös och måttlös och vara fallna jagn som det gamla platt att säga. Som inte står runt den sin egen eje som dömer sig själv och det där rinkas av öllorna. Att det är inte fördömning för det som är Kristus, säger han om 8-8. Tog lov løsens anta hever i Kristus, løst det fra lovsinderen av deg. Det var ikke vitt å gjøre. Slepp du.
Ja, men man kan inte släppa tog som man själv har det om sig och en med. I så kan alla då så göra detta. I så kända mannen firma som säger det vem. Jag kan inte för släppa utan tog som själv har det om och finns inna riken mot lov och sätta mot könna band och vanta och allt det till. I så kan alla då göra detta. Kvar bjöd att släppa det. Han är långt bort för det här som det görs. Så. Men han får. Då är han helt över för mig. Inte det så han attor och han vinkar till mig att jag ser vi går här. Jag är byr själv och han vill inte spela. Så jag kan inte få att jag ber och tacka för det till låsen av den troblar. Men du kan ta alla grund till att tacka nu på en vägen. Så han är helt till stiga till en tassmar som bjöd där. Det är kont igen. Jag ser så tajt och kommer här till gå att du ser att det är enaste lås Gerta ta. Vi suttjan firma han vickar till mig hit man har gått någonstans. Jag har just att säga. Tarika är så ja. Och Tarika är så. Ja, fantastiskt. Ja. Så det är så lätt. Det är det. Alltså lyfte gods och höjdan och allt det där. Gerta. Det dricker. Det är livande. Det är kraft. Det löser det. Du kan inte kalla herran och sitta efter snöpen och han säger nu kommer du, nu är det för sjöner. Nej. Det gör han inte. Så rästes han och kom till Färjsjön. Så allt som du säger här, hon ligger i New själv. Hon ligger i New York och därför god stig från. Det är god dammeligt. Det är som han där avgör. Hon är god dammeligt. Ja. Du han är aldrig just av hvis han bara heter gamla naturen och så här ett land. Det är inte vara sån och pappa så in alltså. Vi gör några såna gott så. Det är alltså god har ju skapat och så att han har inte några knappar i New York som bara trustra och så gör vi akkurat som han säger, ja. Nej. Så var det inte skapat i hans mynd. Nej, det är så var det i mynden till några robotar, några tekniker, några robotarna. Ja. Det är inte anklen han textar det alltså. Nej. Du tar det skapat som vi. Nej, akkurat. Ja. Ja, att det är så helt otroligt dejligt och jag visste inte skulle ta det nog att vi heter här är så att jag ju skriva ta ja. Det är så just att jag har ju slist morgon så också att jag har John till Schalbodna fast att det är trälen en lojing. Ja. Så Schalbodna fast är trälen en lojing. Det är bägen och trälen i New där. Han vill ha det till träl, så han är träla bonten alltså. Det gamla alltid är träla bonten, ja. Och så har jag skrivit det här alltså. Tog han är inte löster och kan öjnas göra löster vid kärlekans frals i blötne. Hvis det är en annan alltså som då avvärskar han. Och vi har så att säga alla avvärska ammar. Ja. Och det är allt som skiljer oss ut i frals vid här. Men Herren är mentor att lösa in hvis du bara lever och i så som du öjrar livet. Inte som en herre. Som en firmynd och helt inte som tann som vill ha en jota vinning så här. Alltså allt det är liksom så långt bort så här snä. Ja. Ja. Men jag också som ett Paul har tagit om vad signal trälla löv ja. Ja. Så kan det själva det lova som om att vi har ett öliga onsamt löv va. Men jag husker bara om strofernas ena sanchen här norska sanchen som är tittet till första han tar reglerna från där ja. Och det är så akkurat det att skulle vi sätta tingen upp emot kvar en öron ja. Kvar är det så kan det vi har som vi kan komma vi som vi kallar frälse alltså och hemmen kallar frälse ja. Det är nej. Att det måste hos Herren ger så in då. Det är inte. Och tej virarna blev så dyra bär och mer att en gångreis när man ser hur så vad signa och dyra bär så viren är som färra en och all vi skiftar i löven alltså bäge för det själva
och för dina familj, för dina medmänniskor, för den sammanhang som du kommer i antallet dina samkomma, till arbetsplats och allt. Alltså det är några vidare som är så stor att man vill inte missa det, ja. Så det är så dyra bara. Och då är det eisende langslen kommer til heimon, som har vært heima til ferien, og som så har valgt skrefta, og så kom heimater. Kom heimater. Velkommen heim. Til det som ferien sier. Han det er mulig at det er relasjoner til å løyve brottene som ikke kunne rettast opp her og nå, men den viktigaste relationen till färgen, till färghjärsta. Och det kan inte ta fra där. Och om du inte annan häver, så häver du det, så äger du det. Och det är eisen vävren och lösningen till att alla era relationer vi bygger upp och kunde komma ända vi bygger upp åter. Det ligger ut ja. Men det är det ringt av era täparen, alltså ut i pasten och så att han som täper att han har att han försvärar så ut blindne eller försvärar till att tog kanske allt och jag kan inte till dömes och jottar och i en viss mån så trälar det va. Men jag också om att det är samband med att så att det ger sig galtande tja tvåmånpasten. Andra lever under fullkomlig av fratsens och hinner inte sätta. Det är sen tanken. Jag alltid är så gripen av de människor som inte söker så ett frats i Kristus. Så det kan gott vara tryggvande alltså. Utan att det är det. Ja. Och då säger Jakob till att han som skår in och i fullkomlig av fratsens och heldur anvitt hoj, så att han ver ikke glömskor höjrare, men gerare verksens. Han ska vara sälare verksyn. Alltså tar man väl underfullt här man är och i en trälabandet och i ett annat kanske är bondet det till syn och i tön och löve knappt att det blir vi att skå in och i ett fullkomlig av frasen. Ja. Fullkomlig. Och nu läser det. Och då heldur av i tog. Och nu knappt är det sälare till något värst. Du kan inte förklara när det hände och hur det hände. Det blev en bröjting, akkurat som det man känner sig vad jag sa. Och det räver om att du som är frals, eller att du som är fralser, är själor utan någon frals. Ja. Och inte ett års ytterligare kombinera detta. Att en som skär sitt frals och vill släppa att livet som en frals är, att han inte tömmer. Alltså det här och är så här. Inte tömmer är att vinna. Ja. Och tog inte tömmer så kärst du det till en träl. Ja, inte tömmer. Ja. Är så här? Jo. Att jag vill säga att hin pastoren ger till att du tömmer mer och så. Det är bara färre. Hvis han nu gøymer seg og i hånden den beste vidneren som du nærkrande for øya hjørne, du varst ikke. Alt er brøtt fra nøkron som ikke nærkar elsker av liv og i, som forener for deg, hvordan stokkot det er. Er sånn at? Og hatt har vi sett fra at de var helt unger, altså. Hvordan farfangt, alltså prätkaren, så dess prätkarna. Så farfangt det är, som är vi toja ger. Du fast så att det här är slätt vi toja ger, det är vi avlökarna ger. Du ska föra lycka, inte lycka grävor, som man säger, men du först ansfraster som du är här, först då, ännu i avlökarna vara här. Det är det frasse som är tog. Och inte det att du sa att du kunde lycka som och så hin och att du är frals och han är inte eller hon är inte så att det är alltså öle intressant att arbeta vi tog annars kärst ut till självor till träl jag någon gamla sinnliga trassens
som avtål og løy til det, og ikke bedre mål. Så her så øyland jeg å finne som stålar under at som Sankre sier, sånn, vi har det sånn var en sinja, træn om bæst og et år og tre, at han vinkar med vår bønner, så skal det røyne så at han frian vel seg lønner, og så blir han et år og tre at han byr, og i kærløyke han brenner, og tre det er kanskje to, som ånka kjensler kjenner. Ånken kjensler for det. Det er som øveløyke. At det er utrolig at det er bare, til han som øyet da. Ja, helt visst. Ja. Jeg husker eisen om at det er alt det som Herren hever, at djeva synden. Ja. Det er så størst, og at det er nesten ikke til å råkne opp, altså, at det er sikninger som jeg må bare si for meg, jeg hadde ikke klart å ta alt opp i det, som Herren sikner vi, og hever sikner vi i jøkken av årene, og gjør det enn, altså, det er en streimer av sikningen fra hånden, og ønsken her kan råse seg, altså, det er, altså, vi kunne ikke engang råsaken av at vi har valgt hit frelse fra. Nei. Så han hever dri okken, vi som kærleika. Det er nettopp det, ja. Det var en støv, sånn. Ja. Og som ikke var med å ja. Og tog det så områdende at det her, jeg skal ikke lese etter at altså for min egen skuld, og jeg som gav av verset for frelse, så må jeg minnes til at halvbegynt halvfullt ett. Skiller du? Jeg tror han ikke forstand til å gjøre, skjønner du? Du må si det hvis det selv. Ja. Men det vi, det godtamlige gjøre, det godtamlige liv vi så løs. Ja. Og her så en møveløse til at hesta så utrolig nekk for godt, og at naturlige mennesker til Kristus som antak og svar til honom dorskaper, og han kan ikke gjøre det, og det er et antallet. Det har sett et antallet løyver til det her, som skal fungere rett, eller som ja. Og så sier han om min antallet. Antallet dømer om alt, og selv vil han dømte av ånken. Og så sier han i 4 Korinthbrev 2, 14-16, nå har Lise, nå kommer det siste vers, til hver hever kjent sin i Herrens, så han skulle kunne lært han, men vi tar sinne Kristus her. Også der til. Vi tar sinne Kristus her. Ja, nevnt det. Og hvert var det som han ikke vann. Da han får løyen ferien om ut av Golgata. Sier fra seg alt. Det er så helt så sier det gang så ubegripelig altså. Ja. Det er her til det. Ja, jeg husker på det her kjent søtere hvert år som fyrer. Ja. Ja, vilken Jesu nøye. Ja, mer enn sagt det for. Ja, mer enn sagt det for. Søtere hvert år som fyrer. Vi sånn då ett för och i Ebenezer-kåren och i sankan sammen vi när det kvinnor. Och sen han Jack nere och falt sig trångt till ta. Och så framvägs så. Alltså vi som går verset då ett. Eller var det jag kontranta med sånt han den platen så på test minns jag. Ja. Det var ikke da at han sang. Jeg har alltid først før vært i Ebenezer til jeg var 16 år i havn. Ja. Så er det hver svar som fyr. Røyker Jesu nøye, mer enn sagt det for. Så er det hver svar som fyr. Ja, og det er akkurat det her sannrønten som man... Det er den sannrønten av hvordan han Ja, hvordan han ja. Ja. Han sier, hans verkeleidje vann med ta lengt borster i han sa. Ja. Ja. Och det hade här som att det drejande vi honom. Ja. Att det är han som driver och det är inte han som pushar och. Nej. Och säger att nu ska du och nu måste du och visst inte så händer det och händer hitta. Så ta färda från hinom att vara tvinka av vår tid. Är vi fejen vara sålös. Är vi fejen lojast här, ja.
Ja. Ja, och till den vilan. Det ja. Att göra kan löjt med såna sånt. Ja. Alltså, Ja. god färg. Ja. Och alla vid som vi angår för anledning någon. Ja, aspekla. Aspekla dåligt hans där. Ja. Och vara ombrött till så moment. Till så moment. Ja. Som varan i ant. Ja. Ja. Jag minns taj och jag fänka hatta det är så bra någon har kommit till det sista verset här i Södna Korinthbrev kapitel 3, ja. Och så får i rom till 4 kapitel 8 och tar vi det av hesa tjänast. Och så stäcker jag. Så kvart är det snack om tjänast då. Avspekla är det tjänast ja. Det är nog den största tjänastan som finns. Ja. Tar vi det av hesa tjänast då. Som jag sa det inte emot. Så ser han några ting som inte är i myndene, som vi inte har haft inne här, som vi inte har sagt. Nej, vi har sagt att hon läser fra en skammelig løgnegøtt. Så. Ja. Og han får ikke orkos og ærlige. Nei, vi har lagt sannleggen åpna fram, taler vi til samvisk og hvers menneske, for de er som gods, og be at de tar med til oss. Og så sier han, det en evangelie okkara fjalt, sier han der. Okkara, det okkara, ja, det okkara. Så det tar man får täpa sig fjalt. Här som godren inte är som har vi blind också där. En av antrekvante så det skulle sucha lös för evangelien. Men inte och själva prätka vi. Kristus Jesus som Herre och själva som tjänare tyckare för Jesus är skuld. Alltså det är så vackert alltså. Till allt vi hans skuld. Ja. Och i chockar. Ja. Jag minns om det var tilsmagna för en ena sändning som vi tatt att ta så allt är livet och så var allt lagt under han som kvart lägg allt under han. Så var allt lagt under han som lägg allt under han. Ja. Ja. Och det är att han namnet här är ja. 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 4:15 uppräkna kapitel hade jag säger att det är. Ja. Ja. Ja, det är akkurat det här alltså Kristus själva. Så man tänker lycka och citera att det här som du nämner här. Ja. Ja, jag kan läsa här att han säger här till ens och att dödje Adam så att det är levande i Kristus ja. Ja. Tog en och kvar delt så in Kristus och frumgråren herrnas tid som vi kommer Kristus och höjer dem till. Så han kommer enten ta han ger rydtje, gode och färgen och i händer. Efter att han, alltså Jesus, har gjort enda av kvar en herradöme, väldigt och måtte. Ja. Tog han skal vara konkur, inte han lägger alla futjendar skynar under föderskynar. Hin siste futjenden ut lanches vi gjør i deien. Han har jo lagt allt under fötter hansara. Och för jag skiljer detta rätt så är det alltså god till lagt allt under fötter Kristus är. Ja. Men tar han säger att allt är underlagt så det skillet att han är undan tidsen som lägger allt under han. Alltså att god är undan tidsen att ha lagt sig in under. Tar allt är lagt under han. Ja. Skal soneren sjálfur eisene leggja seg under han, og leie alt under han. Kvoi? Jo, fyrir at Gud skal være alt i ødlåna. Så dette her er ikke bare tidlig ur leis her luft, dette her vi er være trælder og være fralsere. Nei, slett ikke. Nei. At det er mynter at det er. Ja. Akkurat at det er. Ja, så dette endar og en er fullkomnare held og end. Ja. För och i Kristus tar allt är lagt under han. Att han så själver lägger sig under det. Till ändans. Ja, till ändans. Ja. Och ta god allt i ödlom. Ja. Och konserverar det. Ja. Det är fantastiskt. Det ska det hända. Ja. Jag var inne att jag synte det kände inte morgon. Ja. Och samma lukt när jag synte det sig på första kapitlen här och i Bibeln vi där på sista kapitlen där. Ja. Och där är så öliga paralleller alltså du möter ödlon åter. Ja. Bara nu är det nyskapan och i ändan. Nu sa jag nutjan himmel och nutja göra. Så det gamla är färgborsta. Ja. Och så lyser han bäge till som vi är, men eisen till som inte vi är. Att du nutja gör, nutja himmel och nutja Jerusalem, vi är kvarst i sol ett la manna.
Till god Herren löser upp stägerna. Här är inte något. Nej. Och här är inte bann. Nej. Det var ju fyllt ju vi hinnorna. Nettopp. Så det är något helt och färtligt som ligger för framman tjåkna. Var det bäst i Hesenheim vi sette vån akkurat til Kristus, så var det større grunn til at de ikke synte i åkken enn noen øre mennesker, sier han. Og det er som samme kapittel som jeg leser på styr. Passa, ja. Men nå er Kristus risen opp for deg, og så frungra og tørre, så han er. Ja, det er godt. Ja. Ja, vi er veldig snart han som skår inn i fullkomlig og frelse seg, så. Så säger han om point att han här och Jakob 8:60 att om ankor helter sig det ska god och helter sig tonk och så in i timon. Men där är hjärta så ett gostiskan hans är till lunches. Och så säger det till första vers som vi alltid är så talande och allt är väl min löve. Är rein och lutales gostiskan för god och färn och ner detta att vi kan färd det så ankor vi trångtar och hålla sig åtolkan av hemmen. Det är som vi tar fram i samband med människor som vi lever med mittlen och jag har ju också syndrom i sustne ta i nu är till samsmatröj. Vad om kvitsarna? Ja, ja. Och så lät det mig inte vill inbjuda igen alltså. Men tog jag vill inte släppa vidja. Självor avvis människor och som jag sa i mötet någon vill släppa vidja dig och jag klarar sig väl inte allt. Men jag klarar en ökor. Och ta kom till att tänka ramar som kan sälja vare sin till löj. Jag vill inbjuda i Shavicha. Ja, är det. Ta först och tog det inbjuda. Och så sa han vidja att de inte så sen tog han vidja att det var inbjuda. Men tar det bonden till en avtal som du har sagt ja till. Och nu är det de som bestämmer. Ja. Men det du vidjar så kommer du knappliga. Och kanske ta ordentligt vid av. Och in i akkurat så som det var akkurat da jeg kom. Och i tog vi fängt kan det ända heter så då det bara det komma till människor till man teacher att det är ölen förskämt att bara stöcka golvet. Ja. Men det var pura vandre för. Och det gör det ölen inkri Aron och stäcka i lite och ofta så helt det att det var förstått alltså. Men hesefer som är för vi känner kön så fratt jag att det är att vi möter någon som varit den förra dagen och så skundar jag mig då för att vi inte det tog jag visste att hon lever sjuk konan och mävren till vår bäge ofta är inne här så att och det är stand akkurat och kanske nu och är akkurat kommit åter till jag kommer och det blev en otrolig glädje alltså sitta samma vitamin här i staden och mestligt så tog man gåva tog. Ja. I fallt det här. Det vill inte släppa våra blöja. Och som vi sitter här och pratar så lägger mest till några ting som var bra. Och det var särskilt vi konen att de var väldigt vajk och nu var det mävren som tankte och inte konan. Ja. Och så lägger jag också mest till att de hostar och det lukar som gör det mer ilt, tror jag att det är mest det att hon är näka ströjas vid som hon ganska runt i fjällen. Och så kom så hade vi den där dåliga låten samman och jag var inte hon ringt till syssorna chassar och var väldigt där för visan. Och så den efter så att så mötet, det sista mötet i Betel, det var klockan 8. Annan kvitt som det. Och så är vi komna möte och möte är akkurat början så såg jag att en svär soner till systern när för ut. Han kom bara in och innatt och efter värsförälder någon och bita i skunda sig och ta det akkurat som Herren säger vi med nu är de fär. Sen det heter Vitja. Ja. Kvalitet för ja. Och det var så. Hon var färdig. Hon alla så möte men så hände det att hon brottliga var sjuk och kunde sjuk och så men hon var färdig. Och hon var näka yngre än det. En chef för så hade hon varit så vi fyllt henne.
så installerade det. Ja. Så det var ja, vad ska man säga? Det var bara glädjesorg. Alltså att också så till att de brottliga och i hästen här nejene som må vara och av sjuk och så ringde jag till mannen och snackade vi igen och så säger han med mig att hon tar ju bara stillsligt. Det var inte näka tecken till att hon kämpar i näka. Hon får bara stillsligt hem till Herren. Ja. Så det är ofta i löven och tjaken detta kattle som vi tvölla. Affär och vitsa. Man känner som det ständer här att det är röjn och lojtades godsterskan för god till färgen. Av vitsa människor i trångtorra. Ja. Och hålla sig åt genom höjmen. Ja. Och jag har ju alltid påstått till att det som är helt med bäst från att vara tolkan av höjmen är att vitsas. Att det är i sig själv och ger det att det är varvat och framöver som akkurat, ja. Du är så glad för det, ja. Så det var en underfot vitsa. En underfot läge. Lycka till det sista. Ja, särskilt. Ja. Men så måste ha varit en särskild glädje här på att du nådde att vitsa. Ja, vad det tror jag att det var så jag skulle föra norr ta kvalitet till dagen och tan förra dagen tror jag att det är inte alltid så väldigt väl för ja. Men så var det så att det ville stäcka. Ringte ett land och kan säga till igen att det kommer att stäcka inte till 3 dagar tror jag att för de bara sova fick man ringte och fick man plats som bara. Så det lukkades. Ja. Det är bara så att vi löven att visst du inte lustar efter tog som kattlar och vill ha till att vitsa. Det är inte tog att vitsanen som mer än att örsten så öron. Men vitsanen alltså röjn och lutade skotterskan för god och fan detta vitsan. Ja. Och människor är trångtorra alltid så upp från hemma. Det är akkurat det och att här vi har haft det sen framme nu och tjej att vi likam hansara. Ja. Så han vill släppa likamlig av vitsan till ankron. Ja, akkurat. Vi har så för så brukt han till som enkan. Ja. Och det som ligger ut då ja. Det är inte bara man fisk bara för att nu du ska man kanske som också slå några att tog i hel som där ofta har sagt. Det är ju slett att ta planen. Nej, slett inte. Men det är en tillvitan om att är färre vi stärker Kristus är det. Det till ösnet till att det börjar så tolja löven. Ja. Att du inte där mer än till att kunna vitsa människor. Och känner till som till katt som till någon gav. Ja. Och som det ständigt skriva att göra alltså ett katt och sin utväljning fasta. Det vill säga att efter det här är inte till att liv och ja. Så är det så att det är en väldigt antydning för det själva först. Men det är större tydning för det som du vitjar. Och på att det är större tydning för Herren. Det är lika som en tryggkantor som förnyer här från honom. Och det är från här vandrat till dig och så uppfattar till Herren. Det är han som har gjort ordna vötlarna. Ja, det är han som knyter samman. Ja, och det var helt unge med att jag kom in i Badnheim så att jag först för det var till samsmöter och i varje var i 1902 trus. Det var 14 år gammal. Vi får från Tofton, ansemattet till Havnar. Mamma köpte mig en jacka, så det är alltid klappninget där så en jacka. Och vi får så var vi Tjuraberg som lägger i havnen och fått det av falsk ur Laxväg. Och så var han, och han la här inte av livet. Och jag gamla Gottfred, han med det gott och dotter hans var helt hus och jag bor näck vandrar folk gaisne. Så det var så själva ett störst upplevelse alltså men det var näka som växte tid i samband med ett antal liv.
jag tror efter att vara här som godsböten kommer samman. Och jag var i Øyne trus i Klaksvik, det var bara 13 år först för till samsmöte. Halvt trus. Och det är Øyne halvt trus, ja. Och det var Øyne 2 halvt trus. Ja. Så det är det speciellt vi till någon som man lever som vi har någon till affär till att tro efter att vara samman med gospeln och samtidigt så vidja och så framvägs så. Ja. Så det har vi nästa samflagsmöte så gärna 1,5 och 2,5 på så där. Ja, det blir rättligen och kvitsen har det varit skift mellan Klaksvik och vad. Ja. Akkurat. Det var skiftvis annat kvart år. Inte corona kom. Jag har det 4 år sedan att jag var varje. Och det är nog jag kan ta samma sen att det har varit nu kommande och här i Klaksvik. 4 år i mitten. Ja. Det visste vi det då. Ja. Ja. Det är det. Ja. Ska du be en bönsam Jakob Paul? Ja, jag färger vid. Takka der for dessa løtene sammen. Vi tar og vi Anja og vi Daniel. For underfullt å sitte her og jeg var kommet gjennom noen vidskifter. Som har om et en tøtning for dere. Bære som teg og i vidtja og som teg og være vidtja i. Og østen som teg og i. Her har vi sett tørver her. Jeg har vært løtt. Av det her, og vi undras människan iver til svär til djever til mennesker som vilja ha svär og til å bæra til som kanskje var det rette svære ta kunna og i likam noen her oppleva at du djever svære kanskje slett ikke sånn som vi at du selv vil hoksa så vi se åker da hjelpasløse evnaløse og jeg djever nekka svær som halt var roi og så gavstod og til gav at hun til han som tarvade. Og hjelp okken alltid å suttje. Hinn tarvande har større tøytning enn vid. Har det og i tøynen egen så tøytning av mye av bajer, parstaner, sammen vid her virka. Takk for det og takk for disse løten. Takk for alt. Og i Jesu navn, amen. Amen. Ja, det så var hesten parsten av hjertemål. Kom enda. Og vi tror Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for okken, for hesfer. Og annars så kan jeg si en affære parster av her hjertemålsendingen, det suttet av YouTube-kanalene til Iktus Sjønvarsp. Og eisen til at disse parsterne være senter av Kjei, Kristelig Kringvarsp, som høres, så å si, om alt land okkara. Så etter det bare å si, tusen takk for hesfer.